som vill göra fitta potter. Nej men du fixade mig igår. Du ser dig. Och jag är jävligt missnöjd över det. Så jag hoppas att idag det är lördag. Så idag ska vi chilla, lira days och ha roligt. Det tycker jag. Det tycker jag vi ska göra. Så gå. Liksom, jag vet inte gymma alltså, men liksom, ha bara, idag ska man vara riktigt så här. Du ska bara öppna dig idag. Idag ska du bara öppna dig. Gå och köpa en fet jävla godispåse. Så chillar vi. Days. Du och jag och världen. Puss. Jag älskar dig. Inkom i